Ja, välkomna tillbaka. Vi ska prata om ett mord, ett brutalt mord på svenska Zaida Catalán som var FN-medarbetare och mördades tillsammans med sin kollega Michael Sharp. Och det här hände 12 mars 2017 när de var på ett uppdrag, ett FN-uppdrag i Kongo och Kinshasa. Jag sitter här med en penna som jag knappt vågar röra för risken är om jag gör fel här att det raderar ut filer som finns här. Zaida Catalán var nämligen väldigt noga med att spela in bevismaterial överallt och den här pennan, där kan det finnas bevismaterial som FN i sin utredning kommer att ha nytta av. För det pågår fortfarande utredningar kring det här. Det finns också nu en bok som precis har kommit ut som heter Mordet på Zaida Catalán som Staffan Lindberg har skrivit. En väldigt stark bok där man också får lära känna Zaida. Jag ska välkomna er allihopa. Maria Mosebi, välkommen hit. Elisabeth som är syster, mamma och syster. Och så Staffan som sitter här också. Om vi börjar, vilket man, jag tycker är så bra att när man läser en bok, att man får reda på vem Zaida var. Hur skulle ni beskriva henne? Jag skulle säga att hon var oerhört besjälad. Ända från hon var väldigt liten, hon var 6 år. Hon satt vid köksbordet och sa: mamma, vad kan jag göra för att göra den här världen till en bättre värld? Och jag sa då, jag är jurist för då kan man ju ändra lagar och regler och då kan man ha inflytande. Och det var bara det som gällde efter den dagen. Och sen fortsatte hon jobba för miljö, hon jobbade för mänskliga rättigheter i hennes olika uppdrag då. Hon blev en väldigt aktiv miljöpartist, vilket förmodligen kom från dig väldigt mycket, det här miljöengagemanget, för du var också väldigt engagerad. Och hon var väldigt nära dig också som syster, förstod jag. Ja, hon var otroligt kärleksfull syster, väldigt beskyddande, men också väldigt förmanande. Hon ville alltid vad som var bäst för mig, så att jag hade 2 mammor när jag växte upp, och det skämtade jag ofta om med mina vänner. Hon är otroligt saknad. Och det var ju också så att ni betydde ju naturligtvis väldigt mycket för henne. För hon landade liksom i en trygghet på Öland där du bor. Och du bor ju i närheten i Kalmar. Om ni skulle berätta om det sista gången ni träffade henne, hur var det? Det var julen 2016. Vi kunde notera att Zaida var väldigt, väldigt trött. Vi hade ingen aning om hur pressande förhållandena var egentligen. För hon utredde ju massmord och våldtäkter på spädbarn. Och mycket av det vad hon gjorde och vad hon arbetade med, så hon berättade inte alls väldigt mycket för oss. Varför tror ni inte hon berättade? För det var ju väldigt viktiga saker hon var... Ja. Utredde. Jag tror att det var för att hon ville skydda oss från det. Jag är ganska säker på att hon ville inte att vi skulle oroa oss. Förstod ni att hon själv faktiskt då när ni träffade henne var orolig för sin egen säkerhet? Jag ville inte tro det. Men jag var ju alltid, som mor är man alltid ängslig och orolig för sitt barn när de har internationella uppdrag och befinner sig i miljöer som kan vara farliga. Men Zaida sa alltid till mig, mamma, man kan inte leva och vara rädd. Så jag försökte ju bemästra den där rädslan jag hade inom mig då. Mm. Men den gången, och det var den enda gången faktiskt, som jag upplevde att Zaida var lite rädd eller var tagen. För då utredde hon ju de här barnmorden, våldtäkterna, till och med på spädbarn i staden Kavumu, eller i regionen där. Och det var, och jag tror att hon dokumenterade 40 eller om det var uppåt 60. Och det var hemska saker. Och det visste vi inte om då, för hon berättade inte allting. Mm. Men vi har ju förstått det. Och då, nu efterhand så förstår vi ju varför hon var så trött då den julen. Det var ju så innan vi går in på vilket oerhört farligt ställe hon arbetade på. Du får hjälpa till där, Staffan, och förklara det. Men så fick ni ett samtal, eller du fick ett samtal, det sista samtalet. Ja, vi hade inte pratats faktiskt på väldigt länge, flera månader. Och då ringde hon plötsligt en söndag eftermiddag då,
Då var du hemma hos mamma? Ja, jag var hos mamma och besökte mamma och vi skulle precis sätta igång med matlagningen. Och då ringde hon och jag var så upprymd först. För jag tänkte liksom, oj det var länge sedan. Men sen tänkte jag också att mamma hade berättat att hon skulle ut på mission. Och då tyckte jag det var konstigt att hon ringde just vid den tiden. Mm. Och sen när jag svarade så hörde jag ju inte Saida. Hon fanns inte där förrän några sekunder in på samtalet så började jag höra röster i bakgrunden som pratade på ett främmande språk och jag kunde på något sätt också urskilja Saida i bakgrunden, hennes andning, för jag lyssnade väldigt koncentrerat för jag tänkte det var ett väldigt konstigt samtal, så jag satte till och med på högtalaren och bad dig att lyssna, vad är detta? Mm. Och till slut så på grund av dålig mottagning så hörde vi ingenting och då la jag på. Mm. Men ni förstod ändå att det var att hon var i fara. Ja, vi larmade direkt. Ja. Du reagerade med en gång för du hade hört någonting i hennes röst kvällen innan att hon verkade väldigt spänd. Mm. Och jag försökte först avfärda och tänkte nej men hon måste bara ringt kommit åt en knapp. När hon var ute och gick. Mm. Men när du reagerade så starkt så gjorde jag det också. Och då började vi ringa alla kontaktnummer vi hade till FN. Mm. Och Larmo och jag ringde Saida oavbrutet. Och även Michael som var hennes kollega. Utan att veta om att de var på en mission tillsammans. Så vi larmade med en gång. Mm. Och då satte ju då igång ett letande och ett sökande. Mm. Du blev också engagerad och intresserad av det här. För du hade också rört dig i samma område och intresserat dig för samma problematik, Staffan. När satte du igång egentligen? Ja, men det här fallet grabbade tag i mig nästan på en gång. Redan från första nyhetsnotisen. Om att en kvinna hade försvunnit i Kongo-Kinshasa, kidnappad som man sa då. Det var någonting mer som verkligen som fick greppet om mig från första början. Och jag har lite svårt att säga vad det egentligen var. Det var någonting med det här med kidnappning som kändes märkligt. Jag hade svårt att sätta fingret på det, har det fortfarande. Men det var någonting tror jag med tystnaden. Hon fördes bort och sen så vi hörde aldrig någonting mer. Vi hörde ingenting från kidnapparna. Någonting med den tystnaden grabbade verkligen tag i mig. Och tyvärr i efterhand så visade det sig också att det stämde inte. Det var ingen kidnappning. Mm. Vi ska titta på bilder. För det var typiskt att hon dokumenterade och filmade. Mm. De här bilderna har knappt visats tidigare. Men där är hon själv på motorcykel. Mm. Och var befinner hon sig då? Hon befinner sig i Kananga, i man kan säga provinsen Kasai. Mm. Hon åkte dit flera gånger då. Mm. Och här filmade hon för att hon skulle nu på det här viktiga uppdraget. Vad var det hon egentligen skulle göra där? Vad vet ni nu? Jag vet inte om Staffan vill berätta. Saida var i Kongo för att utreda mäktiga män som gjort sig skyldiga till grova brott mot mänskliga rättigheter. På olika sätt som kunde bli aktuella för sanktioner av FN. Mm. Det var inga vanliga män utan personliga individer som begått vidriga brott, massakrer, systematiska våldtäkter. Mm. Så småningom får ni reda på vad som har hänt. Ja. Mm. Och det är ju ett oerhört brutalt mord på dem båda och på er, Saida. Mm. Mm. Hur fick ni reda på det? Ja, det var ju egentligen efter 2 veckor då. Vi trodde och ville tro att Saida och Michael hade blivit kidnappade. Så vi väntade i 2 veckor. Vi kunde knappt äta eller sova. Och vi ville in i det sista hoppas på att Saida och Michael fortfarande levde. Men sen kom det ju då poliser och knackade på dörren efter 2 veckor. Och det var mitt i natten. Och då fick vi reda på då att man hade funnit två kroppar. Två vita kroppar. Och då förstod vi ju att det måste vara Saida och Michael. Mm. Mm. Och att hon var identifierad genom sin tatuering.
Hon hade en speciell tatuering. Vad var det stod? Det stod Ad Astra per Aspera. Mot stjärnorna, genom svårigheter. Mm. Det var hennes devis. Mm. Ni har gått igenom det mest fasansfulla man kan tänka sig. Ni har ändå valt, för det här grymma brottet filmades också. Och ni har valt att titta på det materialet. Vad var det som gjorde att ni ville göra det? Jag vill veta vad hon gick igenom. Jag vill veta det. Det var oerhört viktigt. Det var en svår, oerhört svår process. Men samtidigt, annars har man bara frågor genom resten av livet. Och det som ändå visades publikt för ambassadörer i Kinshasa, huvudstaden, som var så vidrigt att de gjorde det. Vi ville veta vad som hade skett. För att samtidigt också kunna kanske göra någonting för att förstå vad är det de har gjort, vad har skett. För att vi själva ska kanske kunna dra slutsatser och kunna gå vidare. Kan vi säga att den här pennan som jag har pratat om nu låg i en låda ni fick med hennes tillhörigheter. Yes. Den låg länge, berättade du tidigare för mig, i en källare. Men så småningom så tog ni upp den. Mm. Och det här var väl typiskt henne också. Hon hade beställt den här pennan, en spionpenna. Mm. Hon var ju oerhört noggrann, hon ville utreda, hon var ju oerhört driven. Hon ville göra skillnad och till nästan vilket pris som helst. Så att vi fick reda på pennan genom att den personen som hade sålt pennan till henne kontaktade oss och sa att det möjligtvis kunde finnas någonting där som skulle kunna hjälpa till i utredningen och ta reda på vad det var som hade så hänt. Så de här filerna som finns på pennan är skickade till FN för att ingå i utredningen. Och du berättade, Staffan, tidigare hur hon bar sig åt med den här pennan. Hon spelade in på sin telefon väldigt mycket, skrev väldigt mycket. Men den här använde hon på ett annat sätt. Mm. Det stämmer. Saida utredde under flera månader en politiker, en mäktig man kopplad till den kongolesiska regimen, som hade en privat milis som begick de mest hemska brotten. Och det handlar bland annat om de här våldtäkterna på barn. Systematisk terror mot en by för att kunna plundra området. Det låter märkligt för oss att en politiker skulle ha en milis och göra det här, men det är vanligt i Kongo. Saida var helt uppfylld av tanken på att hitta bindande bevis mot den här politikern för att en gång för alla kunna sätta dit honom för de här brotten. Och hon försökte på väldigt många olika sätt. Hon åkte till den här byn, hon blev hotad. Hon sökte upp politikern själv men kom ingenstans. Och då kommer hon på den här idén att hon ska infiltrera milisen. Saida kan såklart inte själv närma sig milisen, utan hon måste hitta något som kan göra det, som inte väcker uppmärksamhet, som kan ha ett skäl. Och då kommer hon på att hon ska utrusta en kongolesisk man med den här pennan och säga till honom att han ska närma sig milisen för att låtsas vilja betala pengar för att beställa ett mord. Och det är en på ett sätt en tanke som är helt rimlig, därför att hon tänkte att det här skulle vara ett sätt för dem att börja skryta. Den här mannen har hon instruerat att han ska ställa frågor, kan de verkligen begå det här mordet? Och de börjar helt plötsligt skryta. De här milisledarna som suttit tysta i alla sammanhang, aldrig yppat ett ord, helt plötsligt så berättar de allt. Och det spelades då in på den här pennan? Ja. Det är ju en process som har förts från FN. Man har gjort en utredning där. Du beskriver i din bok att du tycker att den är ofullständig. För man har inte kommit fram egentligen till det som är din tes i det här. Att det är mycket högre upp som man hittar svaret och den skyldige. Vad tycker du att svenska UD har gjort? Jag tycker att svenska UD har gjort alldeles för lite. Det som är slående när jag som journalist och andra journalister gräver i det här fallet är hur lite som vi vet, hur lite FN har tagit reda på, hur lite svenska myndigheter, svenska UD och även svensk polis som ska utreda det här har tagit reda på. Den här pennan hade passerat genom FN, den passerat genom svensk polis. Ingen har brytt sig om att ta reda på vad det är, ingen har brytt sig om att översätta innehållet. Och det är ganska symptomatiskt. Det är något litet språk som... Ja, det är ett litet språk och det tog rätt lång tid att hitta en översättare. Men det är ändå någonting som givetvis som borde ha gjorts. Ja. Och fanns det viktig information på det? Det är otroligt viktig information, och framförallt är det information som visar hur djupt Saida gick när det gäller att utreda maktens män i Kongo. Hon gick mycket, mycket djupare än vad vi tidigare vetat. Och det är klart att
det är väldigt intressant därför att det säger någonting om vilka det var som kunde ha motiv att mörda henne. Hur ser du då på att det kommer komma en lösning på det här som inte bara är ett spel för gallerierna? Sanningen finns där. Det finns personer som vet precis vad som har hänt. Det är viktigt. Jag tror, jag har ett rätt stort hopp att de kommer att berätta. Det kanske inte sker nu på en gång, men successivt. Det är bara väldigt, väldigt viktigt att de har någonstans att vända sig. Att det finns någon där, att FN har folk på plats så att de kan gå någonstans och berätta när de faktiskt vet. Mm. Men jag tror att sanningen kommer komma fram, men att få någon dömd kan bli svårare. Mm, men det viktiga är också att sanningen kommer fram naturligtvis. Vi har frågat UD vad de gör. De säger att de släpper inte det här och att de också ligger på FN att fortsätta utreda. Så, och så gör ju du det också vad jag förstår här. Och ni ställer era frågor och följer det här. Hur går man vidare i livet efter en sån här sorg? För att det är samtidigt så att det här var en väldigt besjälad och ambitiös person som inte hade gått att stoppa. Så sa du till mig, eller båda två sa ni. Men vi var ju väldigt, väldigt nära. Och älskade varandra otroligt och älskar varandra otroligt. Och vi bär Shahida med oss varje dag. Och jag känner att Shahida vill att vi ska vara starka. Det är svårt ibland. Det är väldigt svårt ibland. Men vi gör så gott vi kan och det är att man ser ändå hur viktigt det är att ta vara på varandra i nuet. Det är så viktigt. Men det gjorde ni. Ja, det gjorde vi, men ibland så tänker man jag skulle vilja säga de orden och älskade Shahida om du fanns här. Så. Det finns ju väldigt mycket fina saker bevarade här i text i din bok. Hon skrev ju väldigt fint och poetiskt. Mm. Hade hon sådana planer på att hon skulle göra någonting av de här texterna? Yes, hon hade ju tankar, eller hon höll på att göra utkast till en bok som hon skulle skriva om en kvinnlig politiker som skulle kanske vara alias Shahida i mycket och så. Så hon hade börjat, men i mångt och mycket så skrev hon ju och publicerade. Hon var oerhört duktig och väldigt djup och reflekterande i sina uttryck när hon skrev. Det var en ren glädje att läsa. Mm. Och hade också planer på att utbilda sig. Ja. Ja, hon ville bli en jungiansk terapeut. Så att hon kände, hon var ju så passionerad i att hjälpa världen till att bli en bättre plats. Och hon tänkte att nästa steg, hennes nästa naturliga steg var att hjälpa människor fast inifrån. Och hela människor skulle man kunna säga. Så att... Och både se mörkret och ljuset i varandra och få den förståelsen för att kunna gå vidare. Mm. Det här är en viktig bok därför att det är viktigt att det finns människor, journalister och FN-arbetare som vågar göra de här sakerna som man gjorde. Men det är ju förenat med enorma risker. Hur tänker du, Staffan, slutligen när du har skrivit den här boken? Runt risker? Ja. Tänker du för egen del? Jag tänker för dig och för andra som säger att det här, om ingen gör det så kommer det ju aldrig komma upp till ytan eller de här bestialiska övergreppen som begås. Det jag ville med boken var såklart att så mycket det går ta reda på vad det var som hände Shahida, men kanske ännu mer att belysa den gärning hon gjorde, belysa det arbete hon gjorde. Shahida hade förstått saker, det var saker som hon ville att världen skulle veta om Kongo. Kongo är ett land, det pågår ett krig där, pågått i 20 år, 6 miljoner döda. Vi vet nästan ingenting, vi vet inget om det här våldet, vi vet inte hur det hänger ihop med plundringen av landet, med naturrikedomarna som förs ut, mineralerna som hamnar i våra mobiltelefoner, utan att vi vet ens om det, hur det sen hänger ihop med massakerna, med de systematiska våldtäkterna. Allt det här ville Shahida och andra människor som Shahida berätta om, och det gjorde henne farlig. Och nu är hon tystad och jag tänker att det är otroligt viktigt att vi fortsätter att berätta om det. Att vi öppnar ögonen, att vi inte blundar, för det är vad hon skulle ha velat. Vad hände med dig när du lärde känna henne på det här sättet? Steg för steg så förstod jag mer. Jag kände inte Shahida innan. Jag förstår mer och mer när jag arbetar med boken och går djupare i den. Vilken exceptionell människa som hon var. Och det gör att jag blev ännu mera... Liksom grabbas tag ännu djupare i den här historien. Det som Shahida har lärt mig i efterhand är just det här att
det starka att våga tro på förändring, att en förändring är möjlig, även om alla runt omkring säger att det inte går. Det är någonting viktigt som jag tycker hon kan lära alla oss nu. Tack så mycket. Mordet på Zaida Catalán, men det är också mycket mer i den här boken när man får lära känna henne. Tack för att ni kom. Tack så mycket. Och nu lämnar jag tillbaka den här för henne. Tack.